Välkommen dagens video. Promenad med Mickis. Häng med! Jag tänkte springa här. Det är roligare. Vad hände? Det var en broms eller någonting som bet mig. Så? Det kan vara en broms som bet mig. Bet dig? Ja. Loke, kan vi gå den vägen? Vilken jobb har du med mig imorgon? Jag vet inte, jag är lite osäker. Det kan vara brist jag jobbar med dig. Sure. Jag ska kolla det. Via play och jag filmar. Sista. Ska vi gå på kabin?
man kan ju gå så. Men jag vill bara filma klart. Glöm inte, prenumerera, like och kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!